det bra match, Milan? Bra match? Det gör du aldrig. Vilken grej. Oh, det här är största som har hänt i fotboll. Svårt. Det är ju osannolikt, osannolikt. Det är ju som en dröm som går uppfyllelse att få göra det här för jämtarna. Man var lite orolig att vi skulle svika dem, men vi står upp för det vi säger. Nu, snart får vi sluta med det där och säga att det är overkligt allting, för det är ju verkligt. Ja, det är det. Det är galet. Galet. Thank you.